Lillelördag i Vem vet mest. Ikväll möter ni de här åtta: Thomas Skagenborg, Stellan Widarsson, Ulla Zetterberg, Kajsa Laursen, Bart Muller, Bart Muller, Emma Lind, Kajsa Werner, Rasmus Gustafsson. Och håller i trådarna, det gör Rickard Olsson. Hej, hej. Ja hörni, då är det dags att göra lite tv igen då. Thomas, hur lär den ut? Det lär ligga plättarna nu då, plättarna nu. Vad är det jädra hurtiga låtar han hade? MZH. Du satte H på fel sida, ja. Thomas. MHZ. Stellan. Ja. Lyssna här. Nu på varje bättre hippa gästerna de börjar pippa bakifrån. Vad heter den irländska sångerskan? Shane O'Connor. Nej. Där. Ulla Stenbock. Växjö. Jönköping är det. Kajsa. Ser du den framför dig? Bort. I vilket land 1654? Frankrike. Ja. Emma. Vilken veckodag, mercoledì, veckodag som populärt kallas veckodag på italienska? Onsdag. Kajsa. Ja. Kajsa. Från vilket europeiskt land kom konstnären Per Gessle? Ja. Rasmus. Vem ska svara på nästa? Cecilia Malmsten. Nej. Med Emma. Jaha. Ja. Emma P. Fosfor. Bra Emma. Det var otroligt. Stellan. Jag är ledsen Stellan. Ja. 7 stycken är kvar i den andra omgången. Thomas. Nej. Thomas. Av hur många idrotter består en traditionell triathlon? Tre. Jajamensan. Kan du dem också eller? Rollerblades. Thomas. Det som man kommer på just nu. Fortsätt Thomas. Tre. Ulla. We've got it going on. Afrika. Ja, då fortsätter vi med nummer 5. Bart, vem skrev böckerna om Karlsson på taket som 1974 blev till film av Olle Hellbom? Backstreet Boys. Ja. Kändes som en gissning, men det tror jag inte var. Någonstans där. Backstreet Boys. Fortsätt nu. Ja. Bart. 8. Rasmus, vad är en giffel? En boll eller en cd-skiva? Vill du säga något? Nej, verkligen inte. Alldeles rätt, Rasmus. Ja, det kan man ju. Bra. men jag skickar väl tillbaks till 5:an som har så många lampor. Jag förstår det. Bart. 4. Okej. Vilket av följande... har en sfärisk form. Back. 4. Kom igen Kajsa. Yeah. Vad ville Mstislav Rostropovich och Pablo Casals? Gå över till högertrafik. Nej, de ville behålla vänstertrafik. Back. 1.
Thomas. Simning, cykling och löpning. Ja. Fortsätt, Thomas. Rollerblades. Thomas. Milano. Kom igen, Thomas. Mm. Thomas. Gustav den femte. Vegurra, precis. Nummer sex. Emma. Vad heter författaren? Ingen aning. Thomas. Rollerblades. Fortsätt, Thomas. Nej, men då tar jag och makulerar det här. Ja, precis. Makulering. Rasmus. Sex. Emma. Vilken dan 2015? Torstensson. Vi har en final. Tre stycken är kvar. Det är Bart, Kajsa den femte och Rasmus. Det handlar om att trycka på knappen. Gör det snabbast av alla. Bart tar hem segern idag. Det är bara att gratulera. Kajsa tar den där eftertraktade andra platsen också. Rasmus däremot skickar hem till Linköping. Han får hålla på och spexa och spela lite gitarr där på studentkorridoren. Vi ses igen imorgon. Hej då! Rollerblades.